En bra funktion för quizar är att det går att ställa in en tidsgräns, alltså begränsa hur lång tid studenten har på sig från det att studenten har öppnat quizet. I det här exemplet har jag en hemtenta som är tillgänglig under en hel dag. Men från och med det att studenten har öppnat hemtentan så har studenten 45 minuter på sig att slutföra den. Jag har också en student som har rätt till förlängd skrivtid. Och det är faktiskt oerhört enkelt att hantera i den här funktionen. Det är väldigt viktigt att quizet är publicerat för att det här ska gå att göra. Och i det här fallet så kommer ju inte denna att öppna för den 3 mars, så att det är absolut inga problem med att ha den publicerad. Studenterna kommer inte komma åt den ändå. Så att jag kan lugnt ha den publicerad och sen så väljer jag justera detta quiz. Och så hittar jag studenten som har rätt till förlängd skrivtid. Klicka på den lilla pennan vid namnet och så skriver jag in hur lång extra tid den här studenten ska ha. Till exempel att denna studenten har rätt till 30 minuter och då kommer de 30 att läggas till de 45 som redan var. Och jag ser direkt i listan här att den här studenten har 30 minuter extra. Jag kan behöva tänka till lite grann när jag gör den här åtgärden. Nu har Emma 45 plus 30 minuter, alltså en timme och en kvart. Och då behöver jag gå tillbaka till quizen och kontrollera så att en timme och en kvart verkligen ryms inom den tid då quizen är tillgänglig. Och det gör den ju med god marginal, så att här är det inga problem. Hade det varit problem så hade jag behövt lägga till en förlängning på denna tiden också för Emmas del. Och det gör jag genom att gå in på redigera, gå allra längst ner och så välja lägg till. Lägga till studenten som ska ha en extra förlängning. Och sen kopierar jag ner starttiderna som gäller för alla de andra studenterna. Men lägger till en egen sluttid för den här studenten. Och till sist sparar jag.